fabriken uppe i Jokkmokk så gör ju Karvgärd massa produkter. Och det här är några utav dem. Det är en duschgelé eller en shower gel eller body wash eller vad du vill kalla det. Flytande tvål kan man ju också säga. Det finns i tre olika varianter. Det är lemongrass, det är rosemary och sen är det mandarin. Väldigt fräscha dofter som passar både på killar och tjejer. Och finns i lite olika storlekar. Såna här små rackar om man vill ha dem med sig när man ska iväg. Och de är ju riktigt bra. De här är gjorda utav sockerrörsbaserad plast. Och det är en grej som jag verkligen gillar med Karvgärd. De är med en snäppkork. Så du med ett enhandsgrepp i duschen kan dosera riktigt härliga duschkrämer.